Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Lovad vare du, Jesus Kristus, vår medvandrare i liv och död. Du är här i rastplatsens vila. Du är här i bröd och vin. Lovad vare du, helige Ande, trons, hoppets och kärlekens källa. Dela vår gemenskap kring dessa gåvor. Förnya vår tro på Jesus Kristus. Som i den natt då han blev förrådd, tog ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han kalken, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse.